skulle jag vlogga igen. Jag är på jobbet just nu och dricker kaffe faktiskt. Ha faktiskt. Och jag är med Kitty faktiskt. Där. Hej, hej. Där är Kitty faktiskt. Så hej att jag och Kitty och är på jobbet just nu. Alltså, jag och Kitty är på jobbet nu och dricker kaffe. Och vi har rast. Min sambo Tindra är faktiskt på Växtrum. Nu faktiskt. Och hon ska vara där imorgon också. Jag är inte här då imorgon. Men jag är hon där också imorgon också då. Nej, inte jag. Jag är på Friskis igen. Ursäkta. Alltså. Nej. Vad är det? Nej. Ja. På mig. Kitty. Alltså. Det kan vara fotor bara. Alltså i alla fall. Där borta är hon. Ja, det gör han. Alltså, så är det att imorgon är jag här. För jag är ju på Friskis och Svettis igen imorgon. Och sen så är Tindra min sambo här igen imorgon också. Och även idag med. Jag är också här. Och sen gör jag dansa idag också. Från lite. Så ni får inte glömma det. Och sen. Alltså. Idag kommer hon tillbaka hem 11 som vanligt. Och sen käkar vi ju 11:30 som vanligt vi brukar. Så jag åker iväg sen från 1. Och sen efter det så är jag också här på fredag igen. Också. Och då är det full fräs. Alltså, då är det full fest. Och nästa vecka på fredag så fyller jag min och Tindras kompis år. Kitty. Är du Kitty? Du får ju nästa vecka. Ja. Jag och min sambo ska fira vår väldigt kollega Kitty som sitter med här bakom mig här. Hon fyller 36 år. Och även vår kollega Peter också. Fyller också år då. Så glömde prenumerera. Glömde det. Och jag, Kitty och min älskling Tindra kommer också att vlogga ännu mer. Så missar jag inte de här vloggarna nu. Bakom mig en elit här. Kitty vill säga hejdå till vloggen. Hejdå. Precis. Kitty har rätt. Vi ses i nästa video. Ha det bäst nu. I love you. Bye.